blir... Han ser så trött ut. Jag tycker han ser ganska pigg ut. Han ser vakande, paranoid ut. Redo att döda folk. Jag tror han skulle somna mig, skulle som helst. Han ser faktiskt ut som att stirra på mig just nu. Det är inte så lugnande. Vi har en tredje spelare. There's a challenger approaches. Jag fick aldrig kastat ut mitt DVD på någon. Nej, inte trött. Kolla på honom. Det där är ett face of focus. Det där är kinesiska ögon. Vi har faktiskt, vad blir det då? Filippinerna mot Korea. Halvfilippinerna och halvkoreanerna. Ja. Faktiskt. Men annars är det bara två svenskar, det är tråkigt. Incineroar. Då går vi in i första matchen. Det är en Incineroar mot en Falco som vi kunde förvänta oss. Kiss är katt mot fågel, det borde vara en katt som vinner det här, men vi får se. Det är alltid det. Den där F-tilten är helt svår. Incineroars F-tilt, den borde jag inte se mer om, för den är snabb ofta. Faktiskt. Bra. Är det bara bra? Och jag skulle nästan vilja se en strike där. Jag hade velat se en backer. Ja, det där hatar man att se. Nu så måste Stig jobba hårt där för att komma i kamp. För det man verkligen inte vill ha är en tank med fördel. Åh, lite procent. En upper. Åh, han vill jagga. Det går för spiken väldigt mycket, men det är svårt att se nu. För Incineroar har den superarmen. Det är bra med Incineroar stått, så det blir givningsföring igen. Ja, men tyvärr så går det inte bra. Ja, den backar. Ja, men han är thick boy. Där ska det du ut. Edgeguarden. Lille lever upp till sin givna smittnamn. Man måste verkligen mixa på om man ska komma förbi det. Gör saker som man inte förväntar sig. Och det där är bra då. Det där är väldigt bra. Åh, det kommer! Jag trodde den kunde gå in i smash. Nej, det där, han var på för hög procent tror jag. Vilket är... Ja, han fiskar efter konten. Jag förstår det. Jag tror att det är en bra taktik mot Steve just då han gillar så mycket attacker. Ja. Men det är tyvärr dålig timing. Det är jämnt nu. Det är väldigt jämnt. Steve kommer igång. Ja, oh, the lingering hitbox. Åh, ser du? Mix-ups. Nu måste han kämpa här. Stig följer efter så hårt han kan. Han vill inte ha att han ska få några bonusen, men det kommer in. Får vi se, Lille får ett skott. Åh, ingen säck. Jag tror det var en attacka mot faktiskt. Ja, det är väldigt stark backer och hög till sånt. Ja, Dark Dragon, den vill jag se mycket mer. Jag tror vi kommer se ett par sidbys lite. Har... Ja, särskilt mot en spelare som Steve som han spacear mycket med attacker. Och jag tror att sidby vinner mot den. Ja, den har super armor, så det tror jag. Ja. Men den konten går inte bra just nu. Det är konten som vet att han försöker jobba på desperat mot. Det är verkligen otroligt, för jag tycker att den borde kunna funka, men det är en dålig timing varje gång. Ja, den får ut den i slutet av springen, inte i den. Åh, det där är farligt. Åh, är det en spike vi ser? Åh! På 70:e försöket så går det. Ja, det är bara positivt. Sen så har inte sitt jättemycket edgeguarding annars. Jag kan se ibland Dark Lariat, men den är också konstig att kasta ut. Nair och Fair kan funka. Fair, eller Nair, Ingrid. Ja. Jag kan bara hänga där och visa brösten. Ligger man inte uppåt då? Vad är det? Vi får kolla nästa. Ja, det får vi se. Katten tog fågeln första matchen. Det här kan faktiskt vara intressant, för om Kongo tar första setet så ser vi kanske en character switch från Steve. Klart vi har en tröja här. Nej, men det var i en björn. Ja. Det var, är det en hund? Står det It's Huge? Jag tror det står It's Huge. Är det en björn eller hund? Det är en björn tror jag. Det måste vara en björn. Kolla på fingrarna. Polar Bear. Ja. Ja, han har tagit studenten med. Eller så är han kan det. Bra.
Vi har ju faktiskt Studiefrämjandet som sponsor här nere. Så det passar ju väldigt bra. Även om det kommer lyckas. Om man tar på den. Ja, vi ser en ryttare. Det passar perfekt med Incinero. New York, let's go. Incinero är väldigt amerikanska avsnitt, så det passar ju. Då har vi 1-0 till Kongo och vi går in i andra gamet. 3, 2, 1, go! Det här var en udda pick från Falco. Men det här gör det väl enklare med sin Rory och Recovery egentligen. Lägre ledd i saken. Fast han kan ju göra sin Falco, hur det heter det? Väggbopp. Så han kan gå ännu djupare. Ja, ja, det är faktiskt sånt. Jag tror inte kissen har en väggbopp. Nej, men kissen kan göra upp B vid kanten och kommer mycket säkrare tillbaka. Kan inte hamna under banan. Så det är... Och där var den. Ja, ja, får vi se. Jajamän. Det vi väntar på hela dagen. Det är inte mycket bra sidled, så. Det är inte bara jag som är bra på landa. Det är sån ändring från som är fyra. Det är ju också att vi får se specials ja. Många gånger och de är bra. Ja, det är så som det ska, tycker jag. Den här fyra var ju gärna speciellt på någon av de bra specials. Mm. Jag kan faktiskt inte tänka mig någon utom kanske en special här gubben som var bra. Och här är alla med nu på nästan. Det gör det mycket mer intressant att se. Lite mer unika karaktärer också. Så. Steve kämpar för att få bort stocken, men det är en tung kisse. Hon har matat den lite för mycket. Den uptilten är väldigt bra pressure på honom. Ja. Och där går stocken så det är 2-2 i stocks. Ja, 83% extra credit. Det är... Ja, oh, där var F-titten, jag sa ju det. Han har en hel stock i extra credit. Han har mycket extra credit. Det här är väldigt jobbigt. Han kommer inte in. Han kommer inte in. Det är för 5 öre. Det där kan jag göra med att Falkos Newton är jättebra. Han har ju combo game istället. Men om man inte kommer in på något med sin roll så blir det då extremt jobbigt. Falko måste vinna Newton en gång, men om ni sin roll vinner en gång så får han också väldigt mycket. Falko har ingen... Döda den där? Ja, just det, han har kopplat. Men den dödar inte så långt. Ja, det där. Det är väldigt bra utföring. Lille håller upp finandet. Behöver en till så har han vunnit. Och kissen behöver en backdrop så har han vunnit. Kissen behöver någonting så har han vunnit. Det var... Ja, han kommer komma. Vänner bara ut ombord. 54%, oh shit. Ja. Lille får det lite låta. Det här är farligt. Det där är väldigt bra. Oj, det där var en mix-up jag inte sett på. Ja, nu står det plötsligt väldigt lika. Ja, det var nästan. Ja, det var bara att jag gör. Ja, det är väldigt nära nu. Vi får se vad som händer. Superarmen. Och hade han haft ett grepp där. Sista träffen av fem. Sista hittan på näbben. Näbben. Gud vad han sträcker sig. Litet pick. Had enough already? Fuck, we're nice. Ja. Verkar väldigt nice. Jag sa det ändå från början. Annars är vi också riktigt jävla nice. Mm. Sen så har han svårt att komma in, men det är därför han har laser. Han behöver inte komma in, han bara skjuter dem. Skjuter dem tills han springer till honom. Du kan ändra den där... Nej, det stämmer. Jajamän. Det stod first. Jajamän. Du är bara bäst. Jajamän. Jajamän. Och en röd i sin roll. Nu är super sin röd där. Fort in i gamet. Rosé. Hur tredje tror du Falco dör av en backdrop? Från kissen. Jag tror att kissen kommer ta utanför runt 80%. Åh, men Falco håller på. Nu ser vi mycket kompor där. Skulle jag sätta en hånare panny kör upp det? För den har mycket enlag. Jo, men Steve har en sån som går väldigt mycket förväg. Så kan jag förvänta sig det inte så kommer man få ut den. Den låser där, extra procent. Exakt, väldigt. Fel. Kissen är på 110%. Åh, det här kan bli farligt. Vi är på 85, vi är i närheten av det jag sa. Är det kul nu? Åh, lite bättre spacing så hade funkat. Åh, det där var... Det var svårt spotten. Ja.
få foton. Nej, han har små ben men det är starka ben. Åh, oh, Dark Lariat. Jag tror att jag hade velat mer se kanske en av sig camping. Jag vet att Stig inte gillar dessa, men Incineroar är svårt i sådana saker. Ja, så det är väldigt irriterande när man blir skjuten ett par gånger. Mm. Tack vare Incineroar så långsamt så är det effektivt. Han går efter kombosarna, men de går inte riktigt hela vägen. Så det leder inte till någonting tyvärr. Han måste få ut i Silver fortare. Annars kommer det bli mycket procent uppåt. En CV och det kan se riktigt jävla ut. Han försöker. Ja. Den stiger så duktig på den. Spacing är hans forte. Det är nog första F-snacken han har på den här turneringen. Ja, det är faktiskt utan. Han brukar annars vara väldigt bra. Ja. Jag gillar sin trusty backer. Den har tagit honom så här långt. Den är väldigt bra. Åh, där är uppsmashen. Och en backer. Åh, det är andra gången i röken. Åh, där får vi en spike åt sidan. Gud, jag hatar man vill spacea på det. Nu är det sista träffet som får den. Jag sitter där, men jag tänkte rätt när jag gjorde fel. Han hade dött. Jag tror vi skulle få vara. Åh, fin timing, fin timing. Han har väldigt bra timing där. Vi är tillbaka till det. Det är så lika nu. Åh, oh, vad nu har vi en kontor där. En sak jag inte ser mycket från kontor som jag ville se mer av på Incineroar är att de stack upp kontor lite. För den verkar öka massivt om två en timme. Jo, han är ju en av dem, tycker jag. Han vill få ut damage innan han är försiktig. Mm. Jag kan inte respektera det. Det är väl mest mot projektilkampiga som är lättare att få flera kontor. Jo, men sen samtidigt så har vi ju Stiga som väldigt sällan tar grepp i utan. Förutom den gången. Det var någon med en fan. Åh, 2L brinnande. Ja, det gjorde F-smash. Ja, oh, den missade. Oh. Det där, vi, där var bara bullshit. Det där får man att gråta lite. Gråta lite, jag sitter där. Ja, det går en tår. Åh, gud. Det är så många close calls. Jag får inte nacken. Jag vet inte vad. Sitter du och spänner dig så hårt? Ja, oh, jag tror det. Åh, oh, jag är back. Ja, oh, det är game. 2-1 till Kongo. Ja. Desktop audio. Är den muten? Ja, den är muten. Desktopen i alla fall. Ja. Vadå? Vi går in i fjärde gamet. Och om Kongo tar det här så blir det reset. Så kommer vi in i ett helt nytt sätt. Jag blir tryggad av att den är där. Den tredje... Rutan, ovälkommen. Ja, faktiskt, jag tror jag spände mig så mycket att jag fick ont i nacken. De håller sig sanna till sina nej. Ja, men det här är så nära Rix Games. Det går inte att inte spänna sig. Här blir det jank. Här blir det riktigt jank. Jag tror ännu en gång det här är en bra bana för Incineroar just på grund av att det är lättare att komma in. Jag tror Incineroar skjuter till ja, det gör den garanterat. Plus att vid låga plattformar så blir hans CD plötsligt mycket bättre. Då kan jag göra short up CD. Jag ska täcka den här. Det här är bra procent. Ja, det är bra. Oh, jag vet också inte om min CD borde vara så länge på honom. Kanske inte på någon som skriver. Man är nästan lite rädd om man ger för mycket tips. Det är bara Kongo som har något. Timmy blastar och äcker kompan och där. Ja, okay. Jag vill ha pippa på det. Jag var kunnig logistiker sen. Jag har faktiskt lyssnat på den typen av musik. Vi har en stoppledning för Kongo här. Jag brukar bli så egen. Nu stiger vi på snappa på kroppen. Men nu ser vi väldigt mycket procent för mig här. Jag kan inte släppa på en skillnad. Jag tror hiphop är lite mer musik. Det känns som det här har varit trenden i alla matcher. Att vi har en lead till... En lead till Kongo. Till Kissa. Han får upp en typ 70%, sen så dör han. Och så kommer Timmy med sina kompis. Åh, nej! Åh, oh, oh. Oh, den där spiken, den var saftig! Och nu är det 70, nu kommer han dö. Om det... Ja, det, han hade den. Det var otur av till Stiga på den där verken. Ja, nej, där kommer han. Och nu så kommer han få kompis på... Det här är ju favoritrepress, det här händer på
på Yoshi Story. Och han det låser med. Han gör exakt det som han borde göra. Jag tycker att det är en sån viktig spajsa. Han borde egentligen ledge grabba. Iron Ward, no risk. I det tillfället. Han tog nästan. Åh, det där. Lite daring. Jajamän. Jag respekterar det. Han hade nästan funnit. Åh, det där med bra up-tilt. Han håller det här gamet. Men som vi sa förut, nu har Stig kommit till kamp ganska bra. Om det fortsätter som det brukar så kommer jag senare att få en kill upp ändå. Sen så kommer... Backstar kommer. Åh. Åh, den där nära. Ajamän. Så kommer han få ungefär 70% på Stig. Det är som en edgeguard kommer. Prediction. Nej, jag kan inte dö. Det kommer vara 70% innan dör. Håller fast det, jag vet. Ja, fast... Ni ser nog att gå lite riskata saker just nu. Det är ingen önskare. Lille efter den är lite osäker, tror jag. Nej, 10. För 60 till. Sour spot. Ja, 20. 50 till. Nu är vi 180. Ja, 35. Halvvägs där. 35 kvar. Kolla här, 44. Ja, 50. 70. Ja, nu kommer han kunna dö nästan. 78. Vad är det jag säger? Vad är det jag säger? Du hade fel med 8,2. Men det var nära. Nu kommer kombosen här. De kommer upp till gången till ungefär samma procent. Och sen, om det håller i sig, så kommer det att få en kill. Ja, det där är inte bra att landa framför. Jag tror att jag försöker spela en spike. Absolut inte säkra på alla shield options. Eller bra alla shield options. Ja, Kongo kör väldigt fint här. Det är bra att se. Ja, här kommer edgeguarden. Det var en read. Han var bara lite tveksam. Ja, där var han. Det var 95 gånger. Alltså, det är... Bracket reset nu. Bracket reset? Finns det internet eller? Ja. Nej. Den börjar bli mycket. Ja, den är nya. Den börjar bli mycket. Haha. 9, vi har en timme kvar. Sen kan folk titta så länge. Men jag tror inte det kommer ta en timme. Du behöver inte ändra någonting där. Eller måste jag ändra till Backer Visit? Hur gör du det? Jag tror jag bara skriver in Winston. 3-1. Ja, vi får scrolla lite bara. Nej, inte så, inte så. Vad gör du? Där är den, jag hittar den. Men gör inte så, kolla här. Du kan, det är sen, du kan så. Ja, den har så. Så du kan faktiskt till och med gå in på den på ditt match. Jag har gjort det här på det. Ja, men det är kul. Stoppa matchen. Ah, ja, du får gå och resetta det bara. Mm, jag håller på mycket. Ge mig en stund. Grand final. Nej, men det är samma person. Ja, men du måste resetta scoren alltså. Bara sätta 0-0. 3, 2, 1, go! Jag försöker hjälpa dig. I got this. I am the one learning. Jag har hållit. Ja, just det. Jag håller på här. Du håller på att distrahera. Jag hade varit klarare. Måste våga ta hjärtat. Det var en 30% fördel. Så blir favorit i repris. Incineroar kommer få en kill. Det där, nu har han fått in content. Nu har han fått in timingen. Det där är en stark content. Det är en väldigt stark content. Ja, fast han tar procent. Och inget grepp. Ah, okay. Så. Nu kommer Incineroar lyckas få in ungefär 70-80% annars.
Det var inte alls okej. Okay. Vi har en helt nytt sätt. Vi är helt nya från Logisticus båda gångerna. Det är Logisticus mot Logisticus. Ja, jag fortsätter kommentera så ser vad Theo fixar det. Vi har att Stiga börjat få lite föreståg nu. Börjat få upp procenten till 70, 80, 90. Han tänker inte låta honom ronda. Det här är väldigt bra juggling. Men Incineroar är en tank och vad tank kan göra bäst i att slå bort. Åh, den där, jag älskar att se det. Jag har aldrig sett han göra så mycket sånt innan. Är det inte det jag får försöka här turneringen? Nej, jag brukar göra det mot mig. Någonting han har testat runt med om du vågar använda det. Funkar det? Ja, jag tror det. Ja. Stark sig bra med nu. Men... stockledning till Stig. Stig kör mycket mer clean än förra gamet. Han har fått lugna ner sig och tänka efter hur han ska spela. Åh, Dark Lariat. Det är något baksidan av att springa hitbox. Försökte ta en fjärdepartack där, men Stig är inte före. Oj, en till. Rätt ur down smashen. Jag tror han vill ha killen lite tidigt där. Han kan verkligen den angle. Åh, är det en kill? Det är en kill. Han är inte en chans. Åh, vad bra. Jag är så imponerad att jag tycker det ser ut som att missa, men jag inte. Du vet att angles menar jag. Angs. Angs side. Det är en side joke. Insåg att jag inte borde dra den. Jag älskar Frozen. Då ser vi Lilletten. Hålla lite extra. Åh, men Incineroar kommer tillbaka och säger nej, du, jag är på i matchen. Jag är mycket starkare än dig. Det tänker jag visa. En till sån mål mot Autumn. Anyone's game at this point. Vi kan också märka att Stig har slutat. Åh, oh, det är en till! Så bra. Jajamän. Men vi märker också att Stig har slutat gå för spikes lika mycket. Han har faktiskt glömt ner sig istället för att skala och lätt. Det är en bra och dålig så. Det väntas att se. Battlefield. Inte någon speciell utan vanlig Battlefield. Du hinner inte. I did it. Vi måste få se dem. Jag måste se deras seriösa ansikten. Jag gillar inte nosen till sin. Den är för rosa. Oj. Nej, men det passar massor lite annat. Nej, men du vet. Man får inte välja hur massor. Får man faktiskt inte. Ja. Det där var väldigt ambitiöst. En Dark Lariat. Ja. Man får alla träffar så går själv. Du är med fast du måste få framträffa. Den träffar. Ja. Där ser vi mycket Dark Lariat. Det gillar jag att den är en väldigt bra attack. Kärsigt om du får lycka på sig. Stig går för ett skott, men det går inte tills. Jag hade inte fångat honom. Han gör tidiga uppe så det är svårt att kontra där. Jag tror det lättaste hade varit att baita utan och sen hoppa tillbaka till banan, ja. Fast han landar oftast på kanten också, det är ju det jobbigaste. Ja, men det kan jag se nästan. Nej. Så det, jag tror det kan gå. Du får fortsätta fiska. Det gäller att bli bättre på lash mapping på ett par sekunder. Åh, han försökte gå på sin spike där. Åh, där! Ja. Stage spike. Du menar att det är lugnt, jag har det. Vad heter han? Falcos spike, det är ju Corkscrew Meteor. Ja, nej, jag menar att han stage spike. Ja, nej. Corkscrew Meteor. Vi får inte glömma av det, Corkscrew Meteor. Alltså, det låter så... Det är väldigt coolt. Det låter som typ en del av ett djur. Ja. Tänk på Jesper. Då ser vi en stor ledning för Kongo här med tre stocks mot en. Stig har mycket att kämpa för att komma tillbaka. Mer, eller typ spinning falcon chop som jag heter. Och till att man får att man kan göra. Vi ser väldigt defensivt det från Stig. Ja, ta oss bort den alltså. Hans approach
Jag tror det är för att han har... Åh, det där var en passfall om jag någonsin sett den. Tung kisse. En väldigt tung kisse. Ät mycket. Ja. Han är inte stål. Åh! Oh. Nej, han är firefighter. Firefighter. Om det hade funnits, kanske. Åh, oh, det här är en kill för med kottan. Eller? Nej, okej. Okay. Nu är det bara 5000. Ja. Det låtsas som att han dog utav... Han dog till sidan. Så vi har 2-0 till Kongo. Han verkar ha en helt ny bil i sig och attackera om igen. Jag älskar att se det. Tank som dominerar. Reversen är fortfarande möjlig. Mm. Jag tror på Steve. Det är så. Det är så förut. Jag röstar på Kongo. Jag röstar på min fell av Deko. Även fast jag aldrig spelar Deko. Men, ja. Och han inte spelar Deko nu heller. Nej. Mm. Men ändå. In spirit. Ja. Yeah. Vi går till Lylat. Falco försöker gå till homebase. To be fair, de andra gångerna han gjort det så har han vunnit. Rakt in i tredje gamet. Om Kongo tar det i gamet så vinner han Grand Finals. Det är så nice, vi har inte ens ätit marinerna. Nej, jag var inte sugen. Nej, jag kan inte äta marinerna. Kanske i bort. Lägger dem i kylen. Och det där är väldigt 40% av den tiden. Och så 100. Det känns som att Konga Bonga har dominerat spelet. Han bestämmer vad som händer och vem som åker ut. Incineroar är verkligen läskig. I nära dödade från lite under på stage. Jag tror det är för att Incineroar, han är bra, men det är inte att det var lika roligt. Det är ju samma som när vi spelar båda med, så man blir trött. Jag vet inte vad du pratar om. Jag har inte alls 7-8 gånger spelat. Man ser bara det dåligt. Så fort det handlar om att face is over. Jag ser väldigt, jag vill se mer edge-rolling på när han gör uppe. Och den där dödade Lyla. Och han tar inte det. Så vi behöver hitta en move. Så kan han inte ta det. Det ser ut som Kongo just nu försöker köra på sikten. Han hoppas att Stig är stressad och försöker göra en move. Som att kasta ut attacker och jag genom. Jag tror att det är rätt fint om dock. Ligger du mycket före ska du irritera mig som man gör. Saker han hoppar, även om det är dåligt. För då började man bli frustrerad och gå in med ett slag. Var det 30% där nere? Har så mycket range. Där ser vi Stig ta tillbaka en stock. Den ligger fortfarande mycket efter. Det krävs mycket. Ja, där är appen. Som inte dödar. Han lever. Drömmen är väl ut. Kan vi ta bort den effekten? Never mind. En forward throw. Ser vi en rolig edge-kong. Och 3-0 till Kongo Bongo. Och Grand Finals har hela alltet turneringen går till Kongo Bongo. För är det andra veckan idag? Tredje veckan idag. Du vet vad det bästa är med att han inte körde DK. Slipper the chest slap eller vad fan man kallar det. Amen. Nej, fan.